Hej och välkomna! Nu var det dags för Asylum igen! Mm, och här har vi dårhusets kaosigaste tillfälle här, tror jag. Ja, alltså, allting gick sönder på samma gång. Ja, gått helvete. Rent ut. Ja. Men den är sönder, datorn var sönder, men den lagade vi. Ja. Ja, vi får ställa oss och laga kylen också snart. Ja, jag tänkte det. Mm. Vi fixade så att de kunde duscha och kissa i olika rum. Mm. För det var ju... Ja, det var en logistisk mardröm. Ska jag berätta för dig? Stort problem. Apropå det, vad sjutton är det för tre små rum där som är helt meningslösa bredvid kylskåpet? Vad sa du? Tre små rum bredvid kylskåpet som är helt meningslösa. Ja, nej, det är nog bara för huset är byggt. För att det ska se snyggt ut utomhus eller något. Jättekonstigt. Ja. Gud, så fult. Mm. Ja, men vill bara försöka bygga upp lite räckartyg och sådär. Så att hon ska nå sina nästa mål. Vi vill ju att hon ska bli befordrad nu då. Mm. Så vi försöker smöra för cheferna och jobba extra hårt och det ena med det andra. Ja, jag hittar knappen när man ska trycka. Efter ett tag så hittade vi det. Är det någon som har varit orolig nu för att jag inte visste var det var någonstans? Så. Vi löste det. Ja, vi löste det. Ja, vi behövde inte googla. Visste jag att det fanns liksom. Ja. Så. Laga mat. Mm. Jag gör det. En varm macka. Ja. Bra. Ja, bra. Så aha, oj. Hon har blivit pratat med vänner. Mm. Oj. Så gullig. Med en glasögon med sina som tofflor. Ja. Kunde man inte tro när vi designade honom. Nej. Men den skulle vara så söt i sin andra outfit. Den lilla mustaschen. Ja. Aha, han blev ju frisk igen, ja. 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 Vilken tur. Frisk av sig själv. Ja. Mm, det var skönt. Nej, för att Rosie, eller vad heter hon, Ruby. Ja. Hon är sjuk. Ja, där sitter hon och snurrar. Mm. Både sjuk i kroppen och hjärnan. Jag är inte lätt av dem. De andra ord. Nej. Oh, vem är det som städar toaletten? Oh. Ja, det är vampyra såklart. Ja, klart. Hon är MVP i den här familjen. Ja. Hon är den enda som tar ansvar. Hon må suga blod, men, men. Hon städar. Mm. Är han sjuk också, eller? Nej, han kan bara arg, eller? Han så med på honom så får vi se om han har några prickar på kroppen eller något. Oj. Lite med. Ja. Ja, det var... Ja, jag hällde ett ägg i en kastrull och kokade dem. Det blir nog gott. Ja. Och det är så det går när man inte tar hand om sina simmar. Så det... Ja, jag jobbar om 2 timmar och vi har inte gjort några rackartyg än. Åh nej, rackartyg för attsingen. Nej, vampyrer är ju riktigt hungrig också. Ser man ju. Ja, så att, kommer ju bita snart. Mm. Men... Om det är så att man blir vampyr bara, då är det ganska fint. Jag tror att man måste göra en ritual för att bli vampyr. Aha, med, okay. Om jag minns rätt. Mm. Så man blir inte bara för att någon har sugit blodet. Nej, okej. Okay. Nej, för det vore ju värre om det var så att någon dog av det. Ja. Jag har ju hellre 2 vampyrer än att en blir vampyrmördad. Ja. Bara för att du inte riktigt tänkte efter. Men stoppade han ner en bok i toaletten och nu sitter han och bajsar på den. Mm, har mycket möjligt. Farfar! Farfar, inte nu igen. Oj, vampyren var inte nej, bra. Nej, nu gick toaletten sönder. Ja, men konstigt om man trycker in en bok i den. Vampyra. Oj, jobbet! Jävlar, hur ska vi bli befordrade? Spring till jobbet! Spring! Ta på dig din allra kortaste kort så spring till jobbet. Kaos! Nej alltså. Vad gör de där inne? Varför är alla där? Varför lagar ingen toaletten? Jag vet inte. Det är väl en sån där grej att de inte gör det antagligen. Antagligen. Det hade inte jag heller gjort för all del. Så att... Vi kommer inte bli befordrade nu heller. Och var vi sena? Nej. Vilka masker! Kris! Hälften av gänget vill ha skidmasker vid nästa stöt. Den andra hälften insisterar på clownmasker. Nordisk striden mellan skurkarna har nästan lett till handgemäng. Oj.
som ringledare måste Cutie välja. Mm. Blanda sig i och välja en sida eller kliva undan och förbli neutral. Klart vi blandar oss i, det är ju vi som är ledare. Ja. Gud. Cutie får panik och försöker avgöra diskussionen med en allsång, vilket går precis så illa som man kan vänta sig. Åh oh, nej. Det läskigaste är att höra de skurkar som faktiskt försöker sjunga för sin sida. Inget. Åh, oh, det sänkte vårt betyg. Bu. Ja, inte Mue. Nej. Nej, men titta, det ligger fortfarande på bra. Arbeta hårt. Bra. Ja. Arbeta hårt, Cutie. Jobba hårdare. Ja. Oh, stackars vampyr. Åh, oh, men titta. Johnny Depp är städar. Fast han kommer att lösa något. Ja, men va? Oh, vi har ju inte hår. Det är bara en som jobbar. Ska vi? Hon är flockig på jobbet. Oh. Och har väldigt kul. Oiski, oiski. Vad händer på jobbet? Ja, du. Kom, hon lär känna någon på jobbet. Det var ju tur att kolla. Vi... Kan de göra det? Det hade ju varit jättekul. Nej, det har inte gjort. Nej. Okay. Så känner bara de här i huset. Ja, det hade varit kul om det var så att de hade kunnat komma hem och vara gravida. Ja. Och kunna bli upptagna av aliens liksom. Helt plötsligt bara, det är tur att vi är åtta i huset. Ja. Åh, stackars vampyrer. Det är nästan så jag vill att de ska äta lite på någon. Ät på farfar. Ja, han är ändå så gammal. Ja, stoppa böcker där de inte är hemma. Ja. Jag undrar om han har någon så här typ egenskap som tar sönder saker. Ja, men någon måste ju ha det av dem. Ja. För så här mycket ska det ju inte gå sönder. Men vampyra var ju klumpig, va? Ja, det var han. Men farfar? Nej. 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 Hon har bara två egenskaper. Hon är väl också galen? Ja, det måste hon ju vara. Eller så, ja, min vet bara inte det. Nähe. Du kan ju inte klicka in på henne så jag kollar i vänlistan här. Det här är vad hon har lärt sig om de här. Mm. Ja. Mm. Ja, precis. Nej, galen ska de ju vara allihopa. Ja, det har vi. Mm. Det har vi sett många tydliga tecken på. Då ska vi skaffa kontakter. Mm. Bara. Eller? Ja, men precis. Jag antar att vi inte kan jobba hårt och skaffa kontakter. Eller? Nej, smöra för chefen kan vi sluta med. Ja, det blir bra. Åh, oh, kolla vad det höjdes! Yes! Gud, vad bra. Plinga till här nu då. Mm. Nu orkar vi inte vänta någon mer på befordran. Nej. Ah! Chefen gillar inte att vi smörar! Nej. Är det för sjuk, chef? Ja. What? Klart man måste smöra. Oj, oj, oj. Homsarbeten. Mm. Oj, oj, oj. Ja, men vad har farfar på sig för kläder nu då? Är det hans godnattkläder? Ja. Oh, modernt på 90-talet. Han ser lite ut som en gammal Sheldon Cooper. Ja, ja, det är det ju. Jag kan leva då blev det plötsligt jättegulligt. Ja. Alltid förlåtet farfar. Mm. Och så vi går och lägger oss. Det är bara Cutie som tar ansvar här. Ja, eller hur. Men vad duktig hon kommer att bli på tekniska grejer sen. Ja, det är synd att vi blir av med henne bara. Ja, det är det. Ja, precis. Nu måste vi ta över en annan. Trött hatt. Som inte kan något. Nej. Usch, jag är med. Ja, för det är väl inte en enda av dem som ens har börjat försöka pilla på något av det. Nej, men jag tror inte de gör det. Han kanske inte kan, liksom. Mm. Men hur blir det med deras bodily fluids om de inte kan tissa? För då kan de inte tissa. Tissa på sig. Ja, de gör han det. Han har kissat på sig där, till exempel. Ja, och så kommer vampyra och fixar. Ja, men ja, vampyra får vi hålla hårt i. Hon får vara kvar till längst. Ja, jag tar ut henne sist. Ja, det är värt risken. Och hunger. Ja, men ät vampyra, det är värt det. Du är den enda som tar ansvar. Det är ju som att hon är caretaker. Ja, så. Vi får ta bara i Ruby. Mm, vi ska sova i bra sängen. Oj, oj, oj. Oj då.
Det går inte bra för henne. Nej. De är inte jätteglada, det kan man inte säga. Nej, de är dåliga på att ta sig själv. En är ju, vet du, Butterfly verkar ju lite kär. Eller är det rosa? Ja, det är flörtig. Flörtig. Eller lekfull. Mm. Vänta, åh, det står en utanför. Ska de bli bortrövad eller har hon varit bortrövad, tror jag. Hon gick ut. Nej! Vad hände? Vad varför måste de göra sönder allt? Du kan testa att torka av det och se om det lagas. Ja, det kostar bara 98. Ja, men det betalar vi. Men vi... Nej, alltså vi börjar ju få lite pengaproblem nu. För vi får inte fuska till oss mer pengar nu. Nej, nu måste vi ju tjäna pengar. Men det har ju visat sig krångligt. Ja. Eller allting går ju sönder som sagt. Så att... Loppmarknaden i stan. Det har inte vi nytta av. Nej. Vi är inlåsta. Det ska inte dit vampyrar så att de brinner upp. Hur lång tid är det? 3 dagar tills han börjar jobba igen. Oj då. Det här kommer ju ta evigheter. Men gud. Ja, då ses vi igen om 3 dagar. Ja.